För någon vecka sedan så började vi den här undervisningen om den dubbla utgången. Och vi talade lite grann om att inte alla kommer till himlen. Även om alla vill till himlen så kommer inte alla till himlen. Vi talade också om att det inte finns någon chans till omvändelse efter att man har dött. Och sa också att många gånger så tror du och jag på Bibelns budskap. Vi tror att det finns en himmel, vi tror att det finns ett helvete. Men ofta så låter vi det stanna här uppe istället för att låta det falla ner i hjärtat. Och jag tror att det är väldigt viktigt för oss att vi låter den här undervisningen om den dubbla utgången falla ner i vårt hjärta så att det driver oss ut att berätta för människor om Jesus. I Matteus, jag kommer att gå väldigt mycket efter mitt manus för att jag vill inte gå så där för det finns så mycket att säga. Men i Matteus kapitel 18, vers 7-9 så står det så här. Ve över världen som förför. Förförelser måste komma, men ve den människa genom vilken förförelsen kommer. Om din hand eller din fot förleder dig till synd så hugg av den och kasta den ifrån dig. Det är bättre för dig att gå in i livet stympad eller halt än att ha båda händerna och båda fötterna i behåll och kastas i den eviga elden. Och om ditt öga förleder dig till synd så riv ut det och kasta det ifrån dig. Det är bättre för dig att gå in i livet med ett öga än att ha båda ögonen i behåll och kastas i det brinnande gehenna. Ibland så tror jag att vi skulle vilja plocka ut helvetet ur Guds ord. Och idag så är det faktiskt väldigt många som gör just detta. De säger att det inte tillhör Guds natur att låta någon komma till en sån hemsk plats. Och en del säger även att den här läran kom långt efter det att apostlarna hade dött. Men så är inte fallet. Utan vi hittar helvetet i Guds ord. Och jag skulle hellre vilja tala om himlen än om helvetet. Men om det är så att helvetet existerar så måste vi prata om det. Jag tror jag tagit den här storyn en gång förut. Det står två studenter på ett universitet utanför rektorns rum. Och de står och pratar om helvetet och skämtar om helvetet. Och till slut så öppnas dörren och rektorn kommer ut. Han lägger händerna på deras axlar. Och medan tårarna faller ner för hans kinder så säger han: skämta inte om helvetet för att människor kommer dit. Vi ska inte skämta om helvetet. Och som sagt var, läran om helvetet är inte populär. Och vi tycker inte om att prata om helvetet. Men på samma sätt som vi inte tycker om att prata om krig, svält, död, fattigdom. Men det spelar ingen roll. Om vi inte nämner död, fattigdom och svält så existerar du ändå. Och det är samma med helvetet. Även om vi inte vill prata om det så existerar det. Och vi måste känna till sanningen om både synd och straffet som synden leder till. Vi måste inse att människor syndar och att det kommer en dom. Och att Gud har reserverat en plats för dem som inte accepterar Guds nåd. Egentligen var det helvetet var reserverat för djävulen och hans änglar. Men också de som inte tar emot Guds nåd. De som inte tar emot frälsningen kommer att hamna. Helvetet är en bokstavlig plats. 70 gånger i evangelierna varnar Jesus oss om en plats som kallas helvetet. I Psaltaren kapitel 9, vers 18 står det: de ogudaktiga ska vika tillbaka ner i dödsriket. Alla hedna folk som glömmer Gud. I Daniels bok kapitel 12. Det här är gamla testamentet.
vers 1 och 2 så står det så här. På den tiden ska Mikael träda upp. Mikael är en av ärkeänglarna. Den store försten som står som försvarare för dina landsmän. Det kommer en tid av nöd som inte har haft sin like ända från den dag då människor blev till, ända till den tiden. Men på den tiden ska alla bland ditt folk bli frälsta som finns uppskrivna i boken. De många som sover i mullen ska vakna, några till evigt liv, andra till förakt och evig skam. Helvetet är en stor plats. Jesaja kapitel 5, vers 14 så står det: därför ökar dödsriket sitt begär och spärrar upp sitt gap utan gräns. Vet ni att varje sekund dör 83 människor utan Kristus? Varje timma 6 000. Varje dygn dör 144 000 människor utan Kristus. 40 000 av dem har aldrig ens hört att Jesus finns eller har fått Jesus presenterat för sig. Det är en plats som består, en plats utan slut. I Matteus 25, vers 46 så står det: och dessa ska gå bort till evigt straff, men de rättfärdiga till evigt liv. I vers 41, sedan ska han säga till dem som står på den vänstra sidan: gå bort ifrån mig, ni förbannade, till den eviga elden som är beredd åt djävulen och hans änglar. Helvetet kommer inte att vara en skön plats, kommer inte att vara en bra plats. Det kommer att vara en plats full av våndor. I Uppenbarelseboken kapitel 14, vers 11 står det: röken från deras plåga stiger upp i evigheternas evigheter. De har ingen ro eller vila, vare sig dag eller natt. Dessa som tillber vilddjuret och dess bild och tar emot märket med dess namn. Det är ett evigt lidande. Förra gången så berättade jag om Rob Bell som har skrivit den här boken Love Wins, kärleken segrar. Och det är en bok där han påstår att Gud en dag kommer att frälsa alla människor. Och på frågan om man tror på helvetet så sa han: många människor lever i helvetet här på jorden. Och det är nog så att det är många som har det svårt här på jorden. Det vet vi allihopa. Och en del av er har levt som i helvetet på jorden. Men helvetet är en mycket mer fruktansvärd plats än det vi kan uppleva här på jorden. Det är en plats med plågor. Den rika mannen i Lukas kapitel 16 sa till Abraham så här. Då ropade han: fader Abraham, förbarma dig över mig och skicka Lazarus att doppa fingerspetsen i vatten för att svalka min tunga, ty jag plågas i denna eld. I Markus 9:44 så står det att den elden aldrig släcks. Det är en plats full av totalt mörker. Matteus kapitel 8, vers 11 och 12 säger Jesus: många ska komma från öster och väster och ligga till bords med Abraham och Isak och Jakob i himmelriket. Men rikets barn ska kastas ut i mörkret utanför. Där ska man gråta och skära tänder. I Judas vers 11-16 så står det: ve dem. De har slagit in på Kains väg. De har mot betalning störtat sig i Biliams villfarelse. De har gjort uppror som Kora och gått under. De är smutsfläckar vid era kärleksmåltider. Dessa som utan att skämmas fästa tillsammans med er och tar för sig. De är moln utan vatten som drivs bort av vindarna. De är träd utan frukt på senhösten. Dubbelt döda, uppryckta med rötterna. De är vilda havsvågor som kastar upp sina skändligheters skum. De är irrande stjärnor åt vilka det svarta mörkret är förvarat för evigt. I helvetet skiner aldrig solen. I himlen så kommer Gud att vara vår sol. Tänk vad outhärdligt det kommer att vara på en plats som är evigt avskild från Gud, separerad från Gud, totalt mörker.
Man vet att det här aldrig kommer att ta slut. Matteus 24 säger Jesus också att här ska man gråta och skära tänder. Det finns inget hopp. Det finns ingen återvändo. Liknelsen om Abraham, om Lazarus och den rika mannen, så står det att det fanns ingen väg över. De kunde inte korsa över till varandra. Det är en evig separation. Helvetet betyder separation. Det är ett avskiljande. Som vi läste i Matteus 25. Gå bort ifrån mig, ni förbannade. Gå bort, tänk att de här kommer till Jesus. Och han säger, gå bort ifrån mig, ni förbannade. Jag sa förra gången att vi skulle tala om från Matteus kapitel 25. Den här berättelsen som Jesus tar om fåren och getterna. Och ni känner till kapitel 25 i Matteus. Det talas om de 10 jungfrurna. Och sen liknelsen om talenterna. Och sen i slutet så talar Jesus om fåren och getterna. Och här så talar Jesus om att en dag så kommer det en dom. Alla människor ska stå inför Gud och ha räkenskap. Och innan så, som jag sa, så har han talat om jungfrurna och om talenterna. Och det är som lärjungens ansvar med betoning på att vara redo på Herrens tillkommelse. Med en antydan på dom. I verserna i Matteus, i slutet på Matteus, så talar Jesus klart och tydligt om att vi alla en dag ska stå inför domen. Och i den här berättelsen så finns det två sorters människor. De som var lydiga sin herre och de som var olydiga sin herre. De som var olydiga kanske trodde att de var lydiga. Kanske de inte ens brydde sig. Men, och den här berättelsen talar om gärningar. Och det är ingenting här talas om nåd eller Kristi försonande verk på Golgata. Denna berättelse talar inte om hela frälsningens, allt som handlar om frälsning, utan men Jesus säger inte heller att det är på grund av gärningar som vi blir frikända. Men jag tror att när vi blir frälst så vill vi göra goda gärningar. Och de här goda gärningarna visar att vi har tagit emot nåden. Vi har tagit emot frälsningen. Och avsaknad av gärningar visar på det motsatta. Att man inte har tagit emot Guds nåd i sina liv. Och den föregående berättelsen om talenterna berättar att de har använt, att en del har använt talenterna väl, medan den tredje som hade gömt sin talent, han blev avvisad till en plats där man gråter och skär tänder. I vers 32 så säger Jesus att alla folk ska samlas inför honom och han ska skilja dem från varandra. Som en herde skiljer fåren från getterna. Och den här berättelsen kunde det här folket, judarna, förstå. Eftersom han talade på ett sätt som de kunde förstå. Och han visste att fåren, det var någonting som de tyckte väldigt mycket om. Fåren var mycket mer värd än getterna. Och också den högra sidan var någonting som man som var att man tänkte på någonting bra, medan vänster sida var någonting negativt. Och Jesus börjar med fåren, de som stod till höger om honom,
Och han säger till dem: kom ni min faders välsignade och ta i besittning det rike som stått färdigt åt er från världens begynnelse. Sedan säger han då att de brydde om sig när han var hungrig, törstig, främling, naken, sjuk och i fängelse. Men de här fåren, de säger att när såg vi dig naken? När såg vi dig hungrig? Och det här betyder ju att de hade inte tjänat på grund av att de ville få någonting. Utan de tjänade på grund av att det bara kom ifrån dem. De ville tjäna. Och de visste inte att det var Jesus de brydde sig om. Utan det var deras liv att tjäna. Sen vände han sig till jättarna på den vänstra sidan. Och han säger samma sak till dem. Men då säger han att ni gjorde inte det. Ni brydde er inte när jag satt i fängelse. Ni brydde er inte när jag kom som främling. När jag var naken, när jag var törstig, när jag var hungrig. Och då säger de samma sak. Men när såg vi dig? När såg vi dig inte? När ska vi inte ha gjort det här mot dig? Och då säger konungen Jesus: amen säger jag er. Allt vad ni inte har gjort för en av dessa mina minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Så de hade bevisligen inte de här gärningarna som kommer av att man har tagit emot Jesus. Och sen kommer den här viktiga versen, vers 46. Och dessa ska gå bort till evigt straff, alltså till getterna, de på vänster sida. Och de rättfärdiga till evigt liv. Och nu säger flera av de här som påstår att de här orden här i meningen i själva verket inte betyder evigt. Det betyder alltså inte evigt straff, utan det betyder en kort tid, för en tidsålder, kanske 100 år. Och ordet här som i vår svenska bibel har översatts till ordet evig är på grekiska aionias. Och om man kollar Strongs grekiska lexikon så säger den att det här ordet betyder utan början och utan slut. Det som alltid varit och alltid kommer att vara. Och det här kan vi säga om Gud. Gud har ingen början. Gud har inget slut. Det har också betydelsen utan början. Och det här är också när det talas om Gud. Gud har ingen början. Du och jag har en början. Men vi har inget slut. Det betyder också utan slut, evig. Om de här som påstår att betydelsen här inte betyder evigt straff, då måste det också betyda att det inte kommer att finnas ett evigt liv. Eftersom samma ord för evigt straff och evigt liv är precis samma ord på grekiska. Leon Morris, som har skrivit en kommentar till Matteus, han nämner en annan författare som säger så här: resultatet av att eliminera undervisningen om evigt straff från Bibeln skulle vara att vi förlorar evangeliet. Inte många människor skulle vara upprörda över alternativen evigt liv eller förintelse. Som vill eliminera evigt straff rycker vi ut lagens tänder och dess presentation av en helig Gud. Evangeliums välsignelse kan endast behållas om lagen ses som den helige Gudens seriösa vilja, till vilken synden är uppror som kräver hans straff om den inte blir förlåten. Här kommer en kommentar från en vän till mig som hade en diskussion med Chris Karagounis. Han är professor vid Lunds universitet. Och han är själv grek och är även då professor i grekiska vid Lunds universitet. Och min vän hade då frågat honom om de här orden.
aionos, aion, om evig och evighet. Och han skriver så här till honom. Som jag påpekade i förra brevet används substantivet aion på lite olika sätt, men huvudsakligen i betydelsen evighet. Detta framgår av kontexten vid varje förekomst. Och om aion huvudsakligen betyder evighet, då måste efter deras resonemang, alltså de som hade, som pratar mot, också adjektivet aionos betyda evig. I Nya testamentet används adjektivet aionos 71 gånger. Adjektivet har aldrig i Nya testamentet betydelsen 100 år. Trots att aion kan ibland också ha betydelsen 100 år. Nu om vi skulle kunna komma på tanken att aionos betyder till exempel långvarig, då kunde vi tillämpa denna betydelse på alla texterna i Nya testamentet. Då skulle vi kunna säga att de som tror på Kristus kommer att få ett långvarigt liv. Hur långt vet vi inte. Om jag till exempel skulle påstå att det svenska ordet evig inte betyder evig utan 100 år lång period, skulle inte svenskarna skratta åt mig. Grekerna har huvudsakligen använt ordet aionos i betydelsen utan slut. Eller också utan början eller slut. Så de använder det alltid så. I grekiskan har aionos alltid förståtts i betydelsen evig. Och sen säger han i Matteus 25 och vers 46. Menar precis vad det säger. Skulle det inte vara absurt att med dessa ord mena att de orättfärdiga ska gå till helvetet en lång tid, medan de rättfärdiga ska gå till liv för en lång tid? Kan man verkligen tro att Gud skulle ge sin son för att dö på korset, för att genom tro på honom få leva till exempel 100 år i lycka? Nej, absolut inte. Hela Nya testamentet talar om ett liv efter detta utan slut. Ett liv som varar i evighet. Antingen i himmel, i Guds rike, eller i helvetet, i evigt straff. Raka puckar tycker jag. Det finns ett himmel, det finns ett helvete. Vi vill göra allting för att så många människor ska komma till himmelen och inte till helvetet. Och jag ska avsluta nu. Men jag vill inte att den här processen om helvetet ska avslutas i vår tanke. Utan låt det här driva dig. Att människor, Gud älskar alla människor. Gud vill att alla människor ska bli frälsta och komma till kunskapen om honom. Och 40 000 människor går idag in i en evighet utan Gud. Utan att ens hört talas om Jesus. Därför måste vi gå. Det är det som måste driva oss. Men inte sätta fruktan i oss. Utan ge oss en spår att gå ut och berätta för alla andra människor om den här Jesus som har förändrat våra liv. Den här Jesus som tog oss upp ur fördärvets grop och satte oss på en klippfast grund. Han som räddade oss ifrån helvetet. Han som räddade oss ifrån alkohol. Som räddade oss från allt det som vi hade innan vi mötte Jesus. Låt det här få driva dig. Berätta för alla människor som vi träffar, möter om honom. Jesus, vi tackar dig för att du dog för alla. För att vi inte längre ska leva för oss själva här, utan vi ska leva för dig. Du som har uppstått, du som har dött för oss. Herre, vi ber dig för alla de människor som ännu inte har hört talas om dig. Jesus, du vet att det finns många, även här i Sverige, som aldrig har hört talas om dig. De
har aldrig hört evangeliet presenteras på ett rätt sätt, Jesus. Men vi ber dig, Jesus, att du, Herre, ska ge oss frimodighet att tala med alla de människor som du för i vår väg, Jesus. Tack att du tar bort fruktan från oss. Tack, Jesus, att du har lagt ner gåvor i oss, i var och en av oss, Herre. Vi är inte lik, var och en är inte lik varandra, Herre. Men du har gett oss gåvor som vi kan använda för att vinna människor till ditt rike, Jesus. Vi tackar dig, Gud. Vi tackar dig för var och en som är här ikväll, Jesus. Jag ber dig, Gud, att du ska möta med var och en. Ta bort fruktan, Herre, från människors liv, Jesus. Tack att du hjälper oss, Herre, att bli mycket mer utåtgående, Herre. Att bli mycket mer frimodiga, Jesus. Att, Herre, leva det liv, Herre, som du har gett oss, Herre. Vi tackar dig för det, Gud. Tack, Jesus, för att du är den Gud, Herre, som har omsorg om oss. Herre, du använder oss inte bara, Herre, utan du älskar oss. Du omsluter oss. Du möter oss, Herre. Du ser de behov som vi har och du ger oss, du fyller oss, Gud. Herre, du ser de människor som idag kom hit, Herre, och de kanske går igenom någonting väldigt svårt, Jesus, men du känner till, Jesus. Och vi ber dig, Jesus, att du ska möta dem var och en just nu, Jesus. Jag tackar dig, Gud, för de människor som kanske inte ännu har gett sig helt och fullt till dig. Jag ber dig, Jesus, att du, Herre, ska komma och möta med de människorna också, Herre. Vi tackar dig och vi är så tacksamma att vi får tjäna dig, att vi får vara dina barn, att vi får varje dag, Herre, lära känna dig ännu mycket mer, Herre. Vi tackar dig, Gud, för det. I Jesu namn. Amen. Du har lyssnat till en predikan i Pingstkyrkan i Eskilstuna. Om du vill höra den igen eller höra andra predikningar eller se, då finns vi på TV Eskilstuna och vi finns på YouTube där du hittar oss under Pingstkyrkan Eskilstuna. Du kan också klicka på prenumeration om du vill veta när nya predikningar läggs ut. Alla är välkomna hit. Du är varmt välkommen att kontakta oss eller besöka ett av våra möten eller kyrkan. Du kan också ringa till oss eller skriva på vår mailadress om du har en fråga eller om du önskar att vi ska be för dig eller för en situation. Det finns också mer information om oss och våra möten, aktiviteter för alla olika åldrar på vår hemsida och även på vår Facebookgrupp. Jag önskar dig allt gott och Guds välsignelse.